Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Torsdagen den 6 juli var det dags för den sjätte upplagan av golftävlingen Glimt TV Open. Denna gång arrangerad på Sommar och Golfklubb i Karlstad. Årets team Glimt TV bestod av, som tidigare, hockeyprofilen Thomas Rundqvist, som i år hade sin son Adam Rundqvist som spelpartner. Årets placering blev dock blygsamma 16:e plats. Golfvädret, ja, det var lite blåsigt, men vi klarade oss från regnet som började precis efter tävlingen. Johansson, du är golftränare. Vad har du berättat för killarna här? Nej, men de har börjat bra. Jag är imponerad. Så det är bara att köra på. Mm, vad säger du om mellanstart? Helt okej. Okay. Första året var tufft, men sen har vi rätt upp det. Mm. Jag har ju ett fantastiskt stöd med mitt ankare Erik här. Ja, har du förhoppningar på att ni ska vara i toppen? Nej. Kort och gott. Thomas Rundqvist här, Adam Rundqvist. Thomas, starten här. Ja, och helt okej. Okay. Som lag har vi funkat bra. Adam har räddat upp lite. Vi kompletterar varandra så här långt. Adam på starten. Ja, bra utslag från gamle man och lite bättre runt greenerna från min del. Än så länge. Ja, ruggigt utslag på den här. Du gick verkligen den tuffa vägen här. Ja, ibland går de rätt. Så det var ju tur att det gick rätt den här gången på det här hållet. Går det för vinst? Självklart. Absolut. Jajamän. Jag ångrar mig, ja. Nej, men det känns bra. Värmt upp lite innan tävlingen så att håller tummarna. Ni har partners här också. Vad tänker du? Jag tänker att jag litar på Niklas. Det känns väldigt bra att han är med. Känns han säkrare än det, eller? Ja, jag är rädd för det. Mm, här har vi Nygren också. Vad tänker du inför det? Ja, spelar man med Seleskog som golffader i det här området, det går inte att gå fel. Så är det. Spelare och tävlingschef, hur känns det för dig? Ja, men det känns bra. Jag spelar ju med Gunnar Nygren här. Han har inte missat en fairway sedan 70-talet. Så det känns jättebra. Berätta om den här headcovern här. Vi känner igen det med 21. Ja, OM21 är ju Oliver Mattsson. Jesper Mattssons son som tagit sig bort. Och det är en minnesfond som heter OM21. Så den minnesfonden stöder ungdomar och idrottsmässigt och lite i svåra utsatta lägen och sådär. Så att jag är en stolt bärare av det här headcovret. Vad tänker du här nu för de här 12 åren? Ja, det här ska bli riktigt kul. Alltså. Det nya spelpartner som jag aldrig har spelat med. Så det tror jag på. Spännande. Vad har du för förväntningar? Ja, jag har inga större förväntningar, men det ska bli väldigt kul i alla fall. Spelar du mycket annars? Det blir en hel del. Okay. Tim Grönvitter och Thomas Mittell, sommar och golf. Ja, kul. Det ser ut att vara fin bana, bra faciliteter i övrigt så att vi ser fram emot att spela. Och så är du med en gammal idol här och Pelle Pressberg. Vad kan vi förvänta oss? Ja, nej, jag vet inte riktigt, men vi ska väl försöka skrapa ihop några lite poäng så vi kan vara med upp i toppen här. Är du lika noga med golfklubbarna som de med hockeyklubbarna? Ja. Det var nästan som kirurggrejer då för... Ja, det är likadant. Mm, jag säger de vädret. Riktigt bra nu när det inte kommer någon regn förhoppningsvis. Känns bra. Mm, ja, vad tänker du inför den här runden då? Jag tänker att det var roligt och spela väldigt bra golf är planen. Mm, jag spelar ett år och börjar ni bra? Ja, vi har börjat ganska bra ändå. Vi ligger 2 bättre än handikapp i alla fall. Så att det har börjat bra. Ni har redan start. Det känns helt okej. Okay. Lagom. Hur mycket spelar du annars? En gång i veckan kanske. Och här, vad säger du? Spelar du mycket? Ja, ungefär en gång i veckan jag med. Så det räcker. Vem är det som ska hålla öppet här då? Ja, lite på min lagkamrat, ja. Ja, jag litar alltid på min lagkamrat också. Och det kan inte vara bra tecken. Hur mycket spelar ni? Det är rätt mycket. Enligt våra fruar är det alldeles för mycket. Ja, vad tror du om chansen då? Ja, idag tror jag på oss. Jajamän, jag ser det Lars. Mm. Vad tänker du för tävlingen? Ja, Göran har köpt ny driver nu så vi är livsfarliga. Och jag har hört från grabbarna här att det är en fruktansvärt vilken driver han har köpt. Oj, oj, oj. Den bästa driver som går att köpa tror jag. Göran? Ja, det är ju härligt om man kan köpa sig till framgång. De andra har ju gjort det i så många år så nu slog jag till. Får vi se här idag. Stort lycka till. Tack så du Far och son, hur är det att vara ute så här? Fantastiskt.
Ja, jätteroligt att spela med ettelägget. Ja, och ni var inne och pepprade på flaggan här bägge två. Jajamensan, och missade puttarna därefter. Men vi får skärpa oss. Ja. Ja, vad säger du om starten? Ja, men det har varit helt okej. Blandat och gett tycker jag. Så det känns bra. Vill du spela med farsan då? Det är väldigt roligt. Vem är det som håller upp det då? Det är pappa, såklart. Ja, det är så där faktiskt. När en serien sju, som varit bort i sju år, dominerar. Ja, det vet och jag. Han spelar jättebra, skittrevligt. Och så får spela med Sanna då, som är kämp. Det är ju lite roligt. Sanna, regerande mästare, hur tänkte du när du skulle gå ut idag? Jag tänkte, jag har ju en annan partner i år. Så att jag tänkte att det blir kämpigt, men ja, kul. Har det börjat kämpigt eller? Ja. Men vi kommer igen nu, tänker jag. Dan är en bra partner. Han är en bra partner. Hur har det varit i början här? Ja, det har väl varit ganska stabilt måste jag säga. Glad för att det inte regnar än så länge. Så det känns bra. Vad säger du då? Ja, jag håller med. Stabilt, men lite mer birdies skulle vi behöva. Mm, är det som håller i takpinnen i bollen då? Ja, det är Mona. Det är hon som sätter puttarna. Ja, vi kör teamwork. Vi kör på hennes utslag och sen löser jag resten. Vad säger du då om er start? Ja, det har varit en lite tung start. Vi har inte haft turen på våran sida riktigt, men vi kommer. Vädret är med oss och sällskapet är trevligt. Och någon bördeputt har vi haft också. Vad säger du om så långt? Jag säger att jag kan bättre. Och det blir det. Du bor i Göteborg och håller på Färjestad. Aj, absolut. Inga annan, det går aldrig ur. Say no more. Say no more. Tack. Och hur har det här startat? För jag hörde lite grann att ni har börjat bra. Ja, det har gått bra än så länge. Men det är mycket golf kvar. Vem är det som håller upp det då? Det är Oskar här som håller upp det. Väldigt bra. Hur har ni haft det till att börja med här? Trevligt. Jättekul. Vad säger Robin? Ja, men spelet kan bli lite bättre. Ja, du ställer lite krav. Svensk mästare åt jättefärgta VK. Inga dåliga grejer. Jag har lite tävlingsinstinkt fortfarande, men då får vi acceptera att det inte går bra jämt. Ja, gött att vädret håller sig lite. Jag kostar inga klubbor i alla fall. Ni är banan, den här banan? Ja, det är första året vi är här, så att det är lite så. Hur har det gått så långt då? Ingen bra. Vad säger du då? Ja, men det är inte helt katastrof där inte, men vi behöver lite fler par. Vem är det som håller öppet då? Jag tror vi är ganska jämna. Ja. Ja, jag håller inte riktigt med ord här. Vad tycker du så här långt? Jävligt bra. Jag har gjort tre par på raken. Ja, det går bra för oss. Vi håller i rätt bra tycker jag. Eller jabba som håller hit i det. Vi delar fått rätt bra tycker jag. Så vi är ett team. Det är väl det går ut på, va? Har ni vinstchans tror du? Det tror jag inte. Nej. Det är så pass många bra med här så. Huvudsaken är att vi är nöjda själva. Ja. Det är viktigt. Vi får god mat sen. Roligt. Ja. Hur har ni haft det så långt? Ja, men rätt bra har vi spelat tycker jag. Mm. Jag har haft tur med vädret. Det skulle bli regn, men vi slapp det. Så vi är glada. Jag hörde ni startade med två birdies. Stämmer det? Ja, det var det, va? Stämmer bra. Så lite press nu, Boga här. Så vi känner av pressen. Mm. Nu gick ni in som lite småfavoriter, eller? Absolut inte. Så det är en skrällvinst ifall det går så långt. Vem är det som håller upp ett mest hos er då? Det är han här. Överlägset. Okej, och här har vi Christian Wendel här också. Vad säger du så långt? Nej, men jag är nöjd med min sista putt. Absolut. Sen är det mer att önska. Ja, du vill sätta på knä där. Ja, men det är ju, jag vet ju inte, det är ändå en finare sport där än innebandy. Annars hade jag kanske gått ner på knä. Dan Lundqvist, fint bunkerslag där. Ja, tack. Jo, men vi har spelat helt okej. Sen har vi lite övermän här då. Man spelar grymt bra fram till nu då. Så, men det är kul, vi har trevligt i bollen och vi spelar helt okej golf allihop. Så. Det flyter på. Lite tur med väder också. Ja, men exakt. Perfekt. Bra, det har gått så långt. Bra, Niklas var riktigt stabil. Jag har lite CSO. Men det ska gå bra. Det känns bättre nu. Lite mjukare. Ja, bra utslag. Tack. Bästa idag från min sida. Vad säger du sedan? Det är ett lagspel. Spelar den ena lite sämre så tar den andra ansvaret. Så det funkar bra. Mm. Är ni med långt fram tror du? Vi får se. Spelar stabilt. Kan räcka. Men vi är nöjda. Och du fick på en riktig smäll här. Ja. Det fick jag. Hur har det gått annars? Jag tycker det har gått bra. Själva, vad säger du, Kalle? Ja, helt okej tycker jag. Vi
spelar hyfsat. Så att, kan ni vara med där framme, tror du, och hota? Alltså, det vet man aldrig. Vi har väl ett gäng hål kvar, men golfbanan idag erbjuder ju in till superspel. Jag tror aldrig jag har sett den här golfbanan i bättre skick än den är idag. Fantastisk alltså. Då går ni för vinst? Det gör vi alltid. Ja, det gör vi. Hur har du det där ute? Det är bra. Det är fina banor hela dagarna. Jag är ute imorgon igen. Ja, hur har går ni för vinst eller? Ja, alltid. Finns inga. Vad säger du här? Ja, det ligger nog i vad han säger. Får se om jag lever upp det. Vem är det som håller hit då? Ja, vi varver lite faktiskt. Vi varver lite. Bäst då? Ja, bäst boll. Du flaskade till bollen rätt bra där. Ja, det var en rätt bra träff. Det var skönt att få den här och filma också. Hur har det gått annars då? Ja, upp och ner. Men nu har vi börjat på att komma igång lite på slutet. Men det, så vi får försöka hålla i den nu. Vad säger du här då? Jo, men det är team jagar birdies. Vi jagar birdies. Så vi gör vårt bästa. Mm, har ni fått några tidigare då? Ja, vi fick en nu precis innan kameran. Och förra gången vi varit intervjuade så dimpte en birdie. Så vi får hoppas att det blir det nu också. Kör hårt. Det ska vi göra. Bästa laget idag. Minus 11. Johan Hjalmarsson, Hampus Langnemar. Tack så mycket. Han väljer fritt. Jag vill ta dem. Tack så mycket. Tack så mycket. Ska du ha något här? Direkt i tv, känner ingen press. Det var bra försök då. Ja, men som sagt, bara spörregna direkt vi går från hål 7 där vi avslutar. Och banan är i jättefint skick, så stort tack för det. Hampus bar vårt lag idag kan man säga. Gjorde väl mitt bästa, men tillsammans så gjorde det bra. Så stort tack. Tack så mycket. Jag börjar med att säga grattis. Tack snälla. Tack så jättemycket. Ja, och hur har ni haft det där ute under dagen? Jo, men det har varit bra. Det har spelat väldigt bra golf varannat hål ungefär. Så att det är liksom delat på det, men Hampus har varit helt fenomenal idag. Han varit. Så det är mycket tack vare Hampus som står där. Ser du Hampus? Ja, jag håller med Johan. Det har varit bra spel från båda. Men jag har väl haft en ännu bättre dag kanske. När ni funderar på den här tävlingen, trodde ni att ni skulle... Jag förstår att ni ville spela den väldigt gärna, men skulle ni gå för vinst? Ja, det var väl, det vill man ju alltid göra, men vi trodde väl lite på det kanske, men kul att vinna. Ja, vi trodde väl mer på det efter att vi gjorde birdie i första två hålen, och då började man ju tänka i de banorna. Men innan dess är man ju mest med för att tävla, för att det är kul. Men klart, alltid vill man ju vinna, så är det ju. Jag mötte er någonstans där ute och då sa nej, men ni kom på slutet. Ja, vi, en gång till. Jag tror vi höll oss väldigt lågmälda. Det gick väldigt bra för oss hela tiden, men vi höll liksom tillbaka och inte tänka för mycket på det, för då sätter sig i huvudet och då går det inte att spela golf längre. Djokovic och sådär, han kan vara regerande mästare i Wimbledon. Nu kommer ni att vara regerande mästare i Glimt i Open. Ja, precis. Vi satt precis och pratade om det när vi satt och käkade. Om vi vinner så måste vi komma tillbaka och försvara vår titel nästa år. Självklart kommer vi tillbaka. Stort grattis. Tack snälla. Tack så mycket. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.